5, 4, 3, 2, 1, 120, svag höger plus 60, svag vänster minus, till kraftig höger plus 50, kraftig vänster öppnar och nyper trångt, THLG minus 60. Medium vänster halvlång över litet trön 50, svag höger plus 40, medium höger plus över krön till svag vänster över litet trön 150. Tvär höger minus sten inner vid hus 50, krön 180, stort lyft 50, medium höger minus till medium vänster, öppnar till krön 300. Långt krön 180, vinkel vänster minus i vägskäl, hinder inner och ytter. Litet krön 40, tvär höger minus 50, vinkel höger i vägskäl, hinder inner och ytter 120, medium vänster minus medium höger över krön, håll in 100, krön 50 och medium höger minus 50, medium vänster plus halvlång, nyper tvär, dubbelvarning, chikan, håll vänster i kraftig höger till kraftig höger minus, hinder inner ytter smalt och tvär vänster 60, lyft, lyft 300 över flera krön. Krön 60, svag vänster minus, medium höger över lyft, håll in 80, full höger över långt krön 80, svag vänster nyper medium över krön 80, medium höger 80, svag vänster 250 över långt krön och medium vänster över krön 40 över mål sen, medium vänster här uppe